Och för att ni firar 40 år så ska vi ha mat här i studion också, och därför kommer vi in med en liten tårta till er här nu. 40 års kalas. Det är strålande. Ja. Perfekt. Vi har ju klätt upp oss här. Så den ska vi naturligtvis smaska på nu också. Ja. Under tiden som vi kanske spelar just ettans bingo. Du, jag måste bara fråga dig. Du firar ju också naturligtvis nu. Mm. Och hur mycket firar du som artist? Jag firar i år 25 år som komiker. Ja. Mm. Och det ska du få en tårta för faktiskt. Nej, det går. Jo, du måste också ha en tårta naturligtvis här. Det måste vara rättvist här. Men vänta, eller jag är ju laktosallergiker. Ja, men det här är... Jag skojar bara. Tack, vad fint. Så där har du en tårta. Gunno, innan vi tar hela programtiden här nu, så tänker jag att ska vi ta tvåan, fyran eller åttan? Vi kör en åtta, får vi se. Ja, det gör vi. Vi kör den här snögubben här och ser vad som händer. Ja, men då får du tårta! Du får tårta! Oj. Det är ju perfekt. Bra. Det är en jokerlåda. Men du får ta en låda till då. Då kör vi, ska vi ta fyran? Ja, och det kan vi göra om du säger det. Ja. Ja. Det tycker jag. Och är det fest så är det. Du får en tårta till. Åh gud, där spänningar. Då är det ju två kvar till mig. Ja, nu är Thomas Järvheden avundsjuk här nu, för han har bara fått en än så länge. Det blir lite bråk. Vi ska hinna gå på alla. Men du firar ju också 50 snart, eller hur? Ja, mitt liv har tydligen blivit 50 år i juni. Ja, och du gillar tårta? Ja. Ja, så här kommer en tårta till dig också. Nej, men! Herregud, åh, tack. Ni har väl inte smakat, va? Nej, absolut. Så där har du en tårta till. Oj, oj, oj. Och... vi har ett husband också, och de ska vi naturligtvis också... Jag ser att du har varit på tårtan, Pierre, får vi tårta också? Ni ska få tårta också, naturligtvis. Ja, då må vi leva. Husbandet har varit fantastiska idag. Ni har varit fantastiska. Vi ses igen. Kör hårt! Kör vi!